Dags för vår alldeles egen julkalender här i Nyhetsmorgon. Och ja, vi är på lucka 20, Anders. Mm. Vet du, det här är en av de yngre gästerna jag har haft. Okej. Okay. Vågar du gissa då? Fyra år, och ett Instagram-fenomen. Ah, då kan jag faktiskt veta vad det är, tror jag. Ja, men precis. Vi ska se. Ska vi låtsas en lek? Vi låtsas att du gissar vad vi jag är. Okay. Sen är det din tur. Ja, men det brukar vi inte göra i Nyhetsmorgon. Det brukar vi göra. Vad är du nu för något då? Nu! Kom, sätt dig, Penny. Kom och hoppa upp och sätt dig, Penny. Häng med. Alltså... Men då ska ni gissa först. Okej, vi gissar först. Jag tror att du är en julgris. Eller en julko. En ko. Bara en ko. Ja, bra. Du skulle gissa fel. Men det är så underbart att hon tar över. Och tror du det? Det är ju så här att när man som då är programledare, man förbereder sig ju dagar. Och sen här, alltså planering. Det hade inte ni direkt planerat. Det såg inte manus, eller hur? Nej, det var inte riktigt så.